dem. Och jävla bra sommarlåt. Med raska steg mot kvällens grillfest. Brorsis som en stor fet häst. Knack, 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 knack på läppens dörr. Här var det livet som aldrig förr. Checka för syret, tar en bil i kylen. Med bara tänderna öppna ökar kylen. Jag blickar upp och tittar mot poolen. Lätt mot en isen står och dansar i solen. Fram med spinn i och kör hiphop-stilen. Lisa hänger med och verkar vara på det. Hej Lisa, du är fin idag. Och gud vad du dansar bra, hon sa. Du är ful och äcklig så du vill ha flat. Va? Okej, okay, jag ska inte tjata, men jag måste fråga. Är du flata? Sommar är sol och vi har korta kjol. Jag vet, jag vet. Markoolio. Det är jag! Med feta baksmällan. Ingen brud som gick i fällan. Ta filans båten. Lägger om en strategi. Där måste jag få doppa mig inte till en ny. Rota i fickan efter lite cash. Sätta mig på sådek och tjacka en bärs. Efter några bilar på mitt lår en halv. Redan daggen över lämnat land. Jag vänder mig om och ser skap i tatt. Tänker shit, är det inte sant? Plötsligt ser jag en brutal stor vack. Så kommer det emot mig en ruskig tack. Santas folk, vad gör du med min fru? Swimpen, snippen och cellen nu. Smack, smack, hela min kropp är röd. Jag flyger ut och sen vad tänker du, jag dör. Det är mannen som tjejerna vill ha. Det är jag som är stubben som killarna vill ha. Ja, visst har du. Örnsköldsvik, så har vi en speciell dans. Det är ont om det här färdmedlet här i Örnsköldsvik kanske. Men pendeltågsdansen, kan ni den? 1, 2 är mycket på, kan ni den? Nej, precis, och nu ska vi repa på den. Titta på oss. Kom igen! Åka pendeltåg! Jag är loser, baby! Jag har inget körkort. Åka pendeltåg! Är vi?
Det är ju värsta skål.